Ja, hej på er, jag heter Anne. Och hur många av er tycker att förändringen är en, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Lite statistik. Okej, lite kvalitet. Varför? Varför, vem var det som sa? Vad tyckte du? Vem var det som här? Några gånger funderar jag att liksom, om du betalar för någonting så finns det ett underliggande. Finns det ett förhållande mellan den kvaliteten du får och dina produkter? Ja, du betalar mer för någonting så får du bäst. Ja, och på vilket sätt har du en förändring? Det är att den där lovar en viss egenskap om dina produkter. Okej, okay. Och du tycker att det stämmer? Det vet jag. Okej, okay. Nåja, tänk om branding är bluff alltså. I princip handlar branding om två saker. Det handlar om identitet. Och det handlar om image. Sen finns det en jättelig mängd med olika sorters koncept här emellan. Men egentligen så det där kärnan är faktiskt de här två begreppen, identitet och image. Det vill säga den som sänder någonting och den som mottar. Eller den som tolkar. Och det här gäller oss alla. Vi kan inte undgå att alltid bilda uppfattningar. Vi bildar uppfattningar hela tiden. Vi har redan bildat tiotals uppfattningar, hundratals uppfattningar idag. Så det finns inte något sånt som kan stängas av. Att bilda uppfattningar är sånt som människor helt enkelt gör. Och de bildar uppfattningar av det som de ser. Och i de här sammanhangen så kallas det då för identitet och image. Och den här dikotomin finns på alla nivåer, både på personnivå, på professionell nivå, ni vet att poliserna bygger sitt brand. De är måna om att vad de ger för en bild om sig själv. Politikerna, presidenterna, Finland-bilden läste ni just för en liten tid sedan om. Jorma Ollila et consortes. Vi är teknologiskt framstående. Kunde jag läsa och så började jag fundera att vilka produkter använder jag i min vardag som är finska teknologiskt framstående produkter. Jag hittar inte egentligen så hemskt många. Så, men i dagens läge så är man nog medveten om att det också finns en social dimension. Det är inte så att det bara är de här två axlarna. Att det skulle vara företaget och kunden, du och jag. Det finns också en social dimension. Det vill säga vad andra tycker, vad andra säger. Så det här är i en kontinuerlig rörelse, dynamiskt. De inverkar alla på varandra och det blir liksom en förändring över tiden. Och på grund av den här sociala dimensionen som de facto inte så hemskt mycket finns i litteraturen så var det ett isberg som ni ser med två toppar. För den här isbergsbilden är faktiskt den som allra oftast används och är urgammal för att egentligen beskriva hur det här branding-tänkande går till. Det vill säga att det finns en identitet som till en stor del är osynlig för kunden. Visserligen kan man inte säga att vilken del är osynlig för kunden, men man tänker sig att en stor del är osynlig för kunden. Och då är det bara en liten del som kunden ser och bildar sina uppfattningar från. Och nu när det är två toppar så blir det ju faktiskt så att vi också diskuterar med andra människor. Och på det sättet så kommer vi till en förståelse om någonting. Så det här är egentligen grunden i hela branding-tänkande. Och på det sättet kan det ju inte vara en bluff för att det är någonting som vi hela tiden gör. Som är mänskligt och som existerar hela tiden. Så den här delen i branding att tänka på är liksom, kan inte vara fel på det sättet. Men om vi tittar på, det var lite teknik. Om vi tittar på vad det står i böckerna. Vi gjorde visserligen en liten överenskommelse att inte använda referenser när jag har ett par. Det vill säga från Kotler och Keller. Alla känner till säkert Philip Kotler, Kevin Lane Keller, gurun inom branding, gurun inom marknadsföring. Branding creates mental structures that help consumers organize their knowledge. Så det är kanske det
som man kan säga som en kritik mot branding. Är det faktiskt så att den som sänder budskapet styr vårt tänkande? Det kan man fråga sig. Okej, det här kommer från USA. Om vi går över till finsk litteratur, sån här management-litteratur, så kan man läsa sig till att jos mielikuva ei vastaa tavoitteita, on aika rakentaa brändiä. Christian, hyvä. Just det, så är det. Och det är säkert det som den här, också den här Finland-komiteen kom fram till. Att jos mielikuva ei vastaa tavoitteita, on aika rakentaa brändiä. Och sen en sak som Christian också hänvisar till, det vill säga man ser ofta i de här olika markkinointi- och mainonta som hän var den härifrån. Att bara 20% av marknadsföringskampanjerna genererar försäljning och resten går mer eller mindre i stöket. Man bara undrar sig ja, vilken dera del är det nu sen det handlar om. Nu finns det någon bot på det här? Vad är problemet? Här, de andra berättar någonting om hur de kom till Hanken. Jag kom till Hanken här för ett antal år sedan, inte så hemskt länge sedan, och träffade Tore. Och så sa jag mycket blygt och försiktigt åt honom att hej, att jag trodde att det var fel i brandinglitteraturen. Och han sa, yeah, jättebra, välkommen hit! Jag tänkte att man skulle säga, vi vill inte se det. Det gäller alltså kontroll. Om ni läser brandinglitteratur, oberoende om det är läroböcker eller om det är sådana mera popularistiska böcker, så står det att företaget kontrollerar mottagarens uppfattning. Och det här är den första kursen. Så, men har vi kontroll över kundens tankar? Har vi överhuvudtaget kontroll över andra människors tankar? Och behöver vi någon kontroll? Hur klarar ni alla dagar utan att ha kontroll? Du klarar det. Du kan ju inte kontrollera din tro, kan du? Nej. Här sitter du. Ja, kontroll. Det gäller kontroll faktiskt. Det är tackarna, ni behöver inte läsa länge. Det är otaliga gånger som jag har läst till exempel Kellars brand management. Läst och läst, men vad är det nu för fel på det här? Om man behöver inte läsa länge så står det att företaget kontrollerar. När hela tankegången går från att företaget kontrollerar hur vi tänker, så då borde vi ju veta till exempel vad Hanken har för brandstrategi. Borde vi inte det, Tia? Du jobbar ju här, så vad är det? Ja. Och här uppe då, ni som har kommit hit, ni borde ju absolut veta. För att det står i böckerna. Nämligen Hanken har en brandingstrategi. Och det borde ni ju veta den. Ni borde ju alla veta den. Det borde ju vara helt självklart det. Men inte ens fast jag frågar studerande om Pepsi Cola så vet vi det. Eller Coca-Cola faktiskt brukar jag fråga om Pepsi Cola alls eller. Så egentligen vi har inte kontroll. Vi har säkert en röst. Men vi har nog ingen kontroll som sändare. Det har ni alla upplevt i ert liv. Ni måste ha upplevt att någon kommer med underliga kommentarer om er. Som ni inte kan skriva under. Som ni undrar över. Att varifrån kommer det här? Och det är samma det här gäller. Egentligen behöver vi heller någon kontroll. Så första tänk om. Fokusera på kundens logik. Hör vad kunden säger. Se vad kunden gör. Så det här spinner vidare på det som Tore sa. Lyssna, stora öron, liten mun, säger man åt säljaren. Och nu säger man det åt alla. För kunden faktiskt, och vi alla i vårt tal, berättar en massa om hur vi tänker. Så det är inte alls svårt att få veta hur kunden tänker. För vi har ett sätt att uttrycka oss när vi alltid liksom legitimerar vår åsikt och hänvisar till någonting, varför vi liksom tycker på ett visst sätt. Det är helt naturligt för oss, så det är inte alls svårt i och för sig. Det svåra är att tänka om och öppna öronen. Istället för att säga att du har missförstått vår strategi. Inte har kunden missförstått sin strategi, kunden vet det som den vet.
inte har vi någon världens möjlighet att följa upp alla möjliga strategier och alla möjliga liksom agendor som företag har och så vidare. Vi klarar aldrig av det. Vi klarar inte heller aldrig av att börja från noll varje dag. Börja tänka om helt och hållet, ta allting in precis som det kommer så att säga. Men vi måste ju liksom, 95% av våra tankar och våra ageranden är undermedvetna. Inte kan vi ta in så mycket kunskap och vetskap. Vi ska kolla. Vi ska testa. Vad är det här? Det är nog en bil. Så vill det inte syns. Skoda Fabia. Ja, det är vi. Det är en Skoda. Vad tycker ni? Bra bil. Bra bil. Röd. Va? Röd bil. Jag är farlig, så jag kan Skoda. Aha, så är det inte här alltså som står där. Så hör du alltså till det här. Har deras marknadsföringskampanj, har deras marknadsföring, har deras produktutveckling, har deras ansatser gått i stöd? Jag har haft en Skoda en gång i tiden och har köpt en ny dag i slutet av 60-talet. Trots det. Det är bara bra. Så vi har till och med gått i stöd. Ja. Andra avsikter. Ishockey. Ishockey. Okej. De är ju störst, en av störst står svårare där då. Ja. I tillfället så är det inte hemskt hipp. Med Skoda eller med ishockey? Okej. Det är det mera hipp med Skoda. Nej. Okej, varför inte? Ja, det är bara liksom en sån association som jag drar till att det liksom... De sponsorerar ishockey som för tillfälle på sågar den grenen de sitter på. Så. Bad business decisions. Så du menar att det här is, att ishockey har fått dig att tänka om att du inte supportar Skoda? Yes. Ha, okej. Men före det kunde du tänka dig att köpa en bil för 20 000 euro? Nej. Okej, varför inte? Jag associerar till öststaterna och det kommer trabanter därifrån. Inte kan det vara bra. Men inte det är ju dagens läge. Nej, men det är så det är inte här. Alltså, du måste ju brush up your mind. Herregud, jag tänker fel. Tänker fel? Kör vi alla skoda, du tänker fel. Brändet tycks ha en lång livslängd i alla fall. Och era tankar har en lång livslängd. Så det är närmast de där tankarna som är det viktiga. Här har vi en som kör Skoda. Som har tänkt om. Hur länge tog det dig att tänka om? Den bästa bilen av 10 bilar som jag någonsin har ägt. Jag ropar här sinsemellan med Christian och Tore, men att faktiskt så diskuterar vi med Tore massor av bilar. Så jag vet precis hur hans köpprocess gick till. Att det tog nästan ett år före han fick sig själv övertygad om att jag kan nog köpa en Skoda sen också. Hur gick det till? Vad var det största problemet? Vad var din största liksom, den här tankegrejen för att du kunde ta stora steg? Det var egentligen det att jag ville bryta mönster. Så därför tänkte du att... Ja, okej. Okay. Och ditt mönster tidigare var? Samma som det här alla. Oj, så nedbjuda. Det vill säga... De har säkert inte gjort dåligt ifrån sig. De har säkert inte gjort en dålig kampanj. Deras bilförsäljning är den bästa i Finland. Man kan inte på någon mätare säga att de skulle göra dåligt ifrån sig. Men vi som kunder, vi tänker inte nu nödvändigtvis. Våra tankar är, de har sina rätter i det förflutna, precis som du sa. Här ett par dagar så frågar jag här nu människor som kom. Som jag stötte på för att fråga lite om Skoda. Och en sak, jag skulle fråga min morfar så skulle han säga att en Skoda är alltid en Skoda. Han skulle aldrig med sitt fingrar röra en Skoda. Det är liksom ingenting händer. Och en sån Skoda, fyra hjul och en låda. Så sa man någon på 60-70-talet kanske. Bakhjulsdriven illa luktande Wartburgs kopia. Men då är Wartburg då liksom bättre eller vad betyder det här liksom? Om det är en kopia. Så var det någon som visste att samarbete med Volkswagen började någon gång där kring 00, det vill säga 2000-talet. Och så är det ju det här som påstår att det är en helt ny bil. Att det är en helt annorlunda bil än tidigare. Att det är helt något annat. Och jag hade en ingenjör som jag diskuterade med och han var mycket bekymrad om den här Skoda-frågan därför att
Som ingenjör vet han att det är en bra bil. Han vet. Han vet, men han kan inte ännu. Och hans kollegor har många rent övergått till Skoda, för de är också ingenjörer. De har liksom kunnat. Men en som hade övergått, så bytte tillbaka till en annat märke. På grund av att de har i ratten så stort logo att han hela tiden blir uppmärksammad om att han kör en Skoda. Och det kunde han inte stå upp med. Han ville att det står något annat på ratten. Tänk, kan man inte köpa sådana där tejp? Anne, man kan faktiskt beställa när man beställer en Skoda, så kan man beställa utan logo. Vi ser, vad vi ser så här. Kanske med sin serien på oss. Ja, det vet jag. Jag har inte gått in i deras. Jag har den här visserligen deras historia, det där långbara din. Men min point är egentligen det att det finns ett imagearv som inte finns i litteraturen de facto. Kunden är inte uppmärksam. Okej, det finns i litteraturen eftersom jag har publicerat tillsammans med kollegor. Min doktorsavhandling handlar om det här. Visst finns det i litteraturen, men inte den här mainstream trending-litteraturen. Så sägs det nog att det som har hänt över tiden, men ingen har öppnat upp det egentligen tidigare. Det vill säga att det här allt hindrar oss, eller sen får vi oss att köpa. Vår tankeverksamhet, den är liksom, vi är inte i nuet. Ni refererar ni hela tiden när ni tänker, så tänker ni tillbaka till någonting som ni har hört någon gång tidigare. Och så vidare bortåt. Här är en min studiekompis som kanske funderar här någonting på våra studietider eller så här går det bortåt. Istället för att lyssna. Ni vet hur det är med studiekompisar och klasskompisar. När man en gång har lärt dem känna på ett visst sätt, så det är helt omöjligt att lära sig och revidera sina tankar. Och det här är exakt det handlar om. Alltid när vi bildar våra uppfattningar så har vi en tolkningsram. Som är faktiskt, Man får jättelätt fram det här data om man bara öppnar sina öron för det här data. Så egentligen, så företagets historia kan se ut på ett visst sätt. Men kundens, den historia av företaget som vi kan rita upp på basen av vad kunderna tänker, kan se helt annorlunda ut. Vi kanske inte alls vet här på Hanken vilken influens det hade att vi hade den där, var det 14 skuss som åkte, var det var det skuss som åkte, omkring var det stor Hanken? 18. Vi kanske inte alls vet liksom, att har någon märkt det, kommer någon ihåg det, vad har det bildat för uppfattningar? Väldigt ofta så gör vi olika kampanjer och gör olika sådana branding actions som det heter, utan att de överhuvudtaget liksom fråga 20 år efteråt, kan du berätta, vad tycker du om företaget? Det kommer nog genast fram, allt möjligt. Vi har kanske inte tid att titta på Skodas historia. Kanske vi har lite tid, så pass mycket att vi kan se att det är någon, okej. Nu vet jag inte hur man gör den här stora. Men här kommer jag att berätta, här är ingen tur. Här berättar jag, det är nämligen marschmusik, så att du som tyckte att det var öststart, eller du skulle bli jättelycklig. För du skulle veta att du hade rätt. Jag bara lite visar, den är ganska häftig den här, som berättar om Skodas historia. För att man kan nog se att vi har nog tillverkat bilar länge. Det kan man för det första liksom konstatera. Och sen om man tittar hit någonstans till 80-talet så kan man nog komma ihåg att man har sett sån här.
Vad är det här du kör? Nej, det var runda där de alltid gjorde. Och så kommer man in i den här tiden med Volkswagen. Och så kan man fortsätta. Så kan man börja titta på att nu ser det ut i dagens värld. Det här är en öststadsbil. Nej. Jag kör bara franskt. Aha. Jag kör också bara franskt. Okej. Okay. Aldrig mer efter att ha haft en fransk bil. Alltid efter att ha haft en fransk bil. Som sagt, vi får alltså två olika synvinklar på företagets historia. Och jag skulle vilja nu säga att det skulle vara otroligt viktigt för företaget att någon gång öppna sin historia från kundens synvinkel och se vad det har hänt. I min doktorsavhandling studerade jag Anttila och jag tänkte att jag inte har någon relation till Anttila överhuvudtaget och därför väljer jag Anttila. Ni vet att det ska ju inte bara bias och så vidare bortåt. Och under mina analyser så visade det sig för de här som jag talar med eller som talar med mig. Så det påminner mig om massor med saker. Så till slut så kan jag säga att jag har hela tiden haft en relation till Anttila. Jag har bara undermedvetet undvikit, men jag har inte vetat varför. Därför för att 95% eller 90% faktiskt av våra tankar är undermedvetna. Vi kommer till Anttila och så går vi förbi, till exempel. Vi kommer till Stockholm och så går vi förbi och så går vi till Stockholm eller något annat liknande. Vi agerar undermedvetet. Så därför är det också ganska roligt, du kanske inte har tänkt så här klart på länge. Men nu när du riktigt börjar fundera på det så kommer du faktiskt underfund med varför du tycker om Skoda. Du kan sätta upp alla de här milstolparna. Så image-arvet alltså avgör. Det är vår tolkningsram när någonting händer. Och det är mot den vi spelar. Har vi ingen orsak att revidera så gör vi inte. Utan vi håller oss till det här. Öststadsbilen. Och då skulle det vara väldigt viktigt för företaget att veta vad är det som faktiskt fortfarande lever kvar. Så hur man kan få veta vad som gäller egentligen är att lyssna på kunden. Fundera vilka händelser där är, vem har varit involverad, vad är det sociala nätverket och hur ser händelsen ut överhuvudtaget? Och sen implikationer förstås. Okej, vad har det för inverkan? Är det sånt som kommer och går eller är det sånt som faktiskt sitter hårt i? Vi hör ju här många åsikter som är ganska stabila. Som det säkert är svårare att inverka på. Men sen har vi annat som kanske går att diskutera. Det vill säga vi kan kanske ha en mera sån här dialogisk sätt att möta kunder. Och inte monologiskt, vilket nu de flesta företag har. De skickar ut en massa olika messages och gör olika aktioner och det ena med det andra utan att egentligen varken få veta vad kunden tänker eller vad kunden har tänkt tidigare eller vad kunden tänker efteråt. Och tidigare menar jag faktiskt 50 år tillbaka i tiden. För det är jättelångt i tiden, ofta, de här rötterna. Speciellt de rötterna som sitter hårt. Det är djupa. Åtminstone på basen av allt det data jag har samlat in. Plus psykologi, som känner till det här neuropsykologi, plus pedagogi, som vet att förförståelse är det som gäller. Så det skulle vara roligt att se hur en sån här branschstrategi skulle se ut som efter kundens verklighet, det vill säga både den sociala processen och också den identitet vi har. För vi vet ju egentligen inte heller så hemskt bra vilka delar av vår identitet i ett företag de facto syns på kunden. Ingen kan ju vara överallt hela tiden. Så att öppna upp från den här sidan kan vara säkert bra. Här är ett exempel. Nu är det inte så att jag har tagit det för att jag hurrar för det här exemplet, men att de facto liksom så. Här ser man också det här samma kontrollfrikande som syns i alla de här tidningarna. Här står att joka tällä viikolla tuli virallisesti käyttöön. Nu får vi kalla itis. Äntligen! Ja jäskö paremmin, että vi börjar protestera om olemme itäkeskuksia.
För att det är det som kunden ofta gör, att investera på olika saker. Så det intressanta av marknadsföringssynvinkel är ju faktiskt det att när det nu ska heta ITIS, så följer ju upp när människor talar om det här. Kommer de att märka att ITIS är inte heller ITIS, utan ITIS är något nytt? För att det står i den här samma texten att de kommer att förändra allting. Det kommer alla nya företag, det kommer helt ny design, allt kommer att bli annorlunda. Och så har de tagit det här gamla namnet för att då markera nytt. Så det är en ganska kontroversiell situation. Och jag skulle vilja säga att vi inte egentligen har ett enda exempel som detta från tidigare. Att man tar det namnet som alla redan har använt i 20-30 år och gör en förändring. För att en förändring skulle tycka att man skulle kalla det för länsikauppakeskus eller något annat för att väcka uppmärksamhet. Hanke. Hanke. Va? Hanke. Hanke. Just det. Men som sagt, det är intressant att se hur människor talar om det här. För att det där, för här är faktiskt en kontrovers. Här har man liksom tagit sig kundens synvinkel i beaktande. Här har man tagit det som har hänt över tiden. Men nu använder man det för att berätta att allt har förändrats. Och det är nog en ganska kontroversiell situation, så att det ska bli mycket intressant att inte bara läsa vad som skrivs, utan också liksom höra vad människor säger. Går det i? Märker jag alltså att någonting har förändrats? Riskaavan prosenttia siellä, mutta sinne on lähes kaikki muuttuu. Kuitenkin siis matkat olla kyllä vielä talossa ainoastaan poliisiin. Nää, det är ju inte sagt. Joo, nää. Men det här är, om ni läser hela den här så kommer ni också att märka, att det är helt från den här kontrollsynvinkeln. Allt står som om ni skulle kontrollera världen. Så här gör vi, så här kommer kunden att reagera, så här och så här och så här. Det är den här kontrollen som är den här stora, stora kussan här. Som det där borde i så fall åtgöras. Så, hör och lyssna vad kunden säger. Titta på kunden och notera att brandets betydelse förändras i olika situationer. Ni skulle säkert ge bardisk någonstans mycket. Har fått en inför en utförlig diskussion om vad Skoda betyder för er, men nu var det kanske lite blivare. Så. Och sen en sån här, var inte så självupptagna, vet inte spegelbilder. Det är inte kundens åsikt, det är din åsikt. Låt kunden tala fritt. Det vill säga när vi ställer frågor, när vi skriver att det där, har du talat om detta med någon? Har du märkt det och så vidare? Det är ju vår strategi vi mäter. Ni har alla upplevt att ni får en enkät framför er som ni inte kan svara på. För den mäter inte era tankar. Den berättar inte vad ni alls tänker. Ni kan inte ens svara på den. Och vill inte svara, för ni vet inte hur ni ska svara. För den är så fel. Och det är det jag menar här. Lär dig kundens logik och använd den. Så. Kossorna. Vi har inte kontroll, vi har en röst. Men grannen har också en röst. Och en mycket starkare röst oftast. Och någon annan har också en röst. Också vår konkurrent har en röst. Kunden bygger brand över tiden i olika sammanhang och från olika källor. Som ni kan erinra genom ert eget tänkande. Vi är alla kunder, fast vi kanske också någon gång är beslutsfattare om någonting. Så mitt råd är att gå ut och hitta ditt brand. Tack för mig.